Vi på Notet 10 från Tullängsskolan i Örebro har fått uppgift att göra intervjuer. Vår grupp fick då ta reda på varför krogarna i Örebro har slutat med livesändningar. Vi frågade därför bandet Anyone for Tennis vad de visste om detta. Skulle ni kunna presentera lite och vad ni gör för något? Visst. Jag heter Daniel Berged och spelar gitarr i Anyone for Tennis. Mikael Lett, jag spelar trummor. Urban Blyckert, jag spelar bas. Och som jag har förstått det inte är ni hela bandet än. Alltså, ni är några som saknas idag. Ja, det fattas två stycken i bandet. Sångaren och vår keyboardist Martin och Martin. Ni försöker spela ut på krogarna och på nätterna. Ja, kvällar, nätter, dagar, när som helst. Ja. Hur svårt är det för att få en tid? Det är väldigt svårt skulle jag vilja säga. Det är skitsvårt. Hur känner ni för att ni inte kan spela på kvällen här i Örebro? Ja, man vill ju ut och spela så mycket som möjligt alltså. Det är ju så fler spelställen och tillfällen blir bra. De här lokalerna som ni spelar på, hyr ni ut dem eller betalar ni för det? Eller får ni låna och spela här helt gratis eller måste ni betala? Problemet med att spela i den här staden är att vi kan ju inte ta liksom de gagerna som vi är vana med när vi är utanför staden. Här vill ju gärna krogägarna att det ska vara gratis, lokala band, kunna utnyttja, och det är surt faktiskt. Så vi försöker undvika att spela här i Örebro faktiskt, så mycket som möjligt. Hur är det med er ekonomi när ni försöker spela och de säger nej och ni får hoppas att ni får betalt när ni spelar? Hur känner ni för det? Ja, det har väl hänt någon gång att man har varit tvungen att pruta ner gaget. Det har ju hänt faktiskt, så det är ju tyvärr ett faktum. Vad för anledningar ger de ifrån sig att de tackar ner till er i eran spelning? Det är väl först och främst ekonomiskt liksom, att de kan inte betala någonting för att vi kommer och underhåller liksom. Vi kan inte få någonting betalt och då kan vi inte spela heller, för vi kan inte gå minus på att få spela. Anyone for Tennis nya EP släpps den 26 mars 2009. Vad heter den? Orion's Belt. Köp.